Jag använder beautyfilter. Om jag inte gör det så får jag ju kommentarer. Så är sånt jävla liv, ja. Så alla tjejer som han följer, jag har ju en lista på alla och jag vet om vilka alla är. Och jag såg inte att jag visade mina nipples. Om en tjej tar bort hans hår så här. Han har inget hår. Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag har jag inget mindre än Julia Ringblom. Hej. Välkommen till min kanal. Tack så jättemycket. Idag så ska vi ju prata lite smink. Vi ska sminka oss och vi ska såklart prata om Julia. För er som inte vet det så har ju Julia faktiskt en av Sveriges största TikTok-konton. Och hon har gjort en sån fantastisk raket. Alltså jag kommer ihåg när du hade, du vet, typ så här 70 000 följare. Och sen så tog det 2 veckor typ, känns det som. Och då var det uppe i flera 100 000-tals. Det har verkligen gått snabbt. Och det ska vi såklart prata massor mer om en liten stund. Så nu tänker jag att vi ska börja och vi ska helt enkelt spackla och kackla. Så jag tänkte att vi skulle börja, Julia. I vilken ände hade du börjat den här fantastiska rutinen? Alltså jag tänker ändå hudvård. Smart. Det är svårt att börja sminka sig utan. Snyggt! Då har ju du fått 2 hudvårdsprodukter av mig. Ja, men då tar vi väl tonen först. Toner, det här är en av mina absoluta favorit. Kan inte du berätta lite om din hud, Julia? Katastrof, nej katastrof. Nej! Alltså det har varit lite i perioder, men framförallt när jag skulle ta studenten så hade jag så mycket stress och det var så mycket skit som hände, så att då började jag få akne. Jag har ganska aknebenägen hy nu, men det går väldigt mycket i perioder beroende på vad jag äter, vad jag gör, hur stressad jag är och sådana grejer. Det är väl det. Jag skulle ändå säga att just sociala medier ger en väldigt skev bild på hy. Jag personligen vet ju att jag använder beautyfilter. Och det är ju för att om jag inte gör det så får jag ju kommentarer som är skitelaka. Och det blir så fel, för att på ett sätt så vill jag ju visa alla riktiga sidor. För att jag vill att andra som kanske ser upp till mig ändå kan se så här: gud, hennes hy är inte perfekt. Då behöver inte min... Oj jävlar, då behöver inte min vara det. Men det är svårt, för att jag tror att människor missar hur jobbigt det är att få höra saker om sitt utseende. Speciellt sådana där saker som man inte kan rå för, du vet, du vet, man kanske inte tar lika illa vid om någon bara, gud, kanske du ska ha lite ljusare bryn. Då är det lite såhär, ja, tyckte du det. Men du vet, akne och sånt, det kan man inte rå för. Exakt, på ett sätt så vill jag, men på ett annat sätt så utsätter jag ju mig själv för hat om jag visar för mycket. Jo, men gör det. Ja. Man är lite en så här skum sits. Men jag måste säga det då, jag sa det innan vi började filma idag när Julia kom. Jag bara, gud, jag bara, du har lite smink på dig, tror jag. För att du har så otroligt fin hud. Jag tycker att du pratar om det ganska mycket som att du vet, det är katastrof. Och jag tror att det är den skeva bilden på sociala medier. Att folk tror att det är så här, att det här betyder katastrof. Jag bara, shit, det är 0% katastrof liksom. Jag tror att man kanske bygger upp en bild av att det är så mycket värre än vad det egentligen är. Och du är ju också ganska mycket yngre än mig. Du är 20, fyller 21 i år. Nej, du fyller 20 i år. Du vet att jag, du vet, och jag är 31. När den här, eller ja, jag har precis fyllt 31 när vi spelar in det här. Och jag tror att jag resonerade mycket mer så när jag var 20. Idag är jag så här, jag kunde inte bry mig mindre. Nej. Men det har ju tagit ganska många år att komma dit. Vad känner du då att vi ska gå vidare med? Eller? För nu har vi gjort all hudvård. Just det. Är det här nytt för dig? Hydrogel grip. Ja, faktiskt. Jag har provat lite av deras niacinamidprodukter. Just det. Gillar du generellt Beauty Act? Ja, faktiskt. Det här är ju då min favorit Beauty Act-produkt. Har du testat Milk Makeup Hydrogrip? Ja. Vad tycker du? Alltså jag tycker inte att den är värd priset. Då kan jag säga det, att jag tycker att den här är väldigt lik den och priset är inte detsamma. Nu kommer inte jag exakt vad den här kostar. Den är länkad nedanför för alla som undrar vad den kostar. Men den är... billigare. Men alltså, verkligen billigare.
typ, jag gissar 179 spänn. Och det tycker jag är lite mer rimligt kanske. Det tycker jag är ett bra pris. Den här, du kommer märka på hur den snart, den har sjunkit in lite, att den blir hella stickig. Att det blir verkligen som ett litet tacky-tacky. Jag gillar det. Hoppas att du kommer gilla det. Du får verkligen min här, av alla mina gäster i den här serien, så har ju du fått min dunder liksom favoriter. Vi snackar en av mina favoritsättningsspray, min absoluta favorit foundation. Och den här primern är en av mina mest använda. Vill du hoppa in på foundation eller brukar du göra ögonbryn? Nej, jag ögonbryn brukar jag göra innan jag går in med foundation. Så snyggt! Är det annorlunda för dig? Nej. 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 Okay, bra. Jag skulle säga att än så länge så är det... Nu ska vi se om jag kan hitta min lilla spoolie. Jag har gömt den här nere i mitt glas. Gud, ändå var satisfying ser ut. Men du vet vad, jag, när jag öppnar den nu så när jag känner typ lite att jag vill äta det. Ja, men det känns ju väldigt... inte så bra. Nej. Hur länge har du jobbat med sociala medier och liksom kunnat alltså jobba med det? Kunnat och gjort det i nog två olika frågor. Ja. Men i maj som kommer här nu i krokarna så är det 3 år sedan som jag sa upp mig eller jobbade min sista arbetsdag på mitt gamla jobb. Och jag har nog kanske egentligen, om jag hade inte varit lite så feg, för det var jag verkligen. Jag höll på det riktigt länge för att jag tänkte att imorgon så försvinner det. Förstår du? Bara för att det går bra nu så imorgon så går det åt helvete. Mm. Så kan jag också känna fortfarande i och för sig. Men, för det är inte ett jättestabilt yrke som har... Liksom... Det är inte det. Men så 3 år har det varit mitt heltidsjobb. Men jag skulle säga att jag egentligen kanske skulle ha gått ett år tidigare. Okay. För att sista året på jobbet var det fruktansvärt för att jag bara kände som att jag förlorade tid och pengar och engagemang och hit och dit bara av att gå till jobbet. Så skulle det verkligen inte vara. Nej, det ska det inte tycker jag. Men så att jag har ändå gjort det här. Gud, tiden går så fort. Det känns som igår jag såg upp mig typ. Men, Vad jobbade du med då? Mitt sista jobb där inne var, då var jag inte längre butikschef. För jag har jobbat i butik fram tills att jag slutade jobba. Men jag jobbade i butik. Det sista jag gjorde. Det var ju, jag sa ju upp mig under pandemin. Och det var ju också när mina sociala medier hade ju såklart gått bra innan. Men det var ju i och med när pandemin började som det liksom exploderade. När alla hade så mycket tid helt plötsligt att titta på saker och så. Och ville lägga ner tid på det. Gillar du brynvax som produkt generellt? Det gör jag. Jag gillade faktiskt den här. Den var inte... Jag kan tycka att vissa blir lite för kletiga. Den här torkar också ner lite fint om en liten stund liksom. Och jag gillar den här jättemycket. Men det är ju verkligen en preferens. Vad man föredrar. Okej, men ska vi gå över till foundation? Det tycker jag. Mm. Du har fått 2 färger. Du får blanda, välja, you name it. Det finns nog fler färger om det är så att det absolut är skitdåligt. Det var lite svårt att gissa. Men... Ja, det är klart inte jättelätt. Jag har färgen Mont Blanc och det här är liksom min... Alltså, jag kan inte, vet du hur många jag har gått igenom den här? Det är helt sjukt. Är du en svampperson eller borstperson? Ja, svamp. Svamp, yes. Men också bättre väldigt mycket händer. Ja, men jag gillar också händer. Mitt bästa, liksom, ett av mina bästa sminktips, det är att blanda ut foundation med händerna. Och sen svampen uppe på. Ja, funkar alldeles utmärkt, jag håller med. Alltså, jag älskar ju... Alltså svamp och jag är chockad över hur mycket människor som har gått över till Team Foundation borste. Ja, så jag bara, konstigt. Oh no. Foundation borste is not it. Nej, men du pratar ju väldigt mycket om pojkvän, USA, relationer, vad som är dina icks, vad som inte är. Och du vet, jag älskar det. Det är min favorittyp av content som du gör. Ja. Du vet, när det är så här, du vet, du rabblar upp en lista med så här, saker man får eller inte får göra och så. Så jag har gjort en egen till dig. Okej. Och vi kommer såklart säkerligen prata mer om din relation och pojken sen så. Ja. Men nu vill jag höra då, jag har en liten fusklapp framför mig. Okay. Så med 5 ord eller mindre, Julia, så ska jag läsa här av min lilla fusklapp. Mm. Så ska du få svara då. Mm. Är det otrohet om sin pojkvän smsar dagligen med en annan tjej? Ja. Bra. Visst att de skulle svara på det. Är det okej att din pojkvän köper en drink till en tjej på krogen? Nej. Varför är han på krogen? Han får inte ens vara på krogen, jag gillar det. Det är fördelen med att vara med gammal man som jag är. Vi går inte på krogen längre, vi har lagt det bakom oss. Okej, Julia, nästa. Får din pojkvän sova bredvid en tjejkompis? Nej! Det är sjukaste jag har hört, jag har gjort slut direkt. Alltså, det är vad jag sa när vi skrev de här frågorna. Jag bara, fuck
fuck no. Och då har jag varit tillsammans med min partner i 10 år. Vi äger liksom ett hus ihop. Men och en hund. Men varför ska man sova tillsammans? Alltså så här, om det skulle vara så att han på något sätt har en tjejkompis som inte kan sova hemma, då får man sova på golvet. Ja, men ta en filtjävel, lägg ja, på mattan. Va, hur sätter man sig själv ens i den situationen? Nej, det är red flag, jag håller med. Ja. Okej, om ni är ute på krogen tillsammans. Okay. Och en annan tjej fryser. Får han då dela med sig av sin jacka? Du är med! Du är med, du står bredvid. Oh. Det är din tjejkompis, whatever. Får han dela med sig utav jackan? Du fryser inte. Nej. Alltså, vem är den här tjejen? Vi säger att det är jag. Vi är ute på krogen efter ett TikTok-event. Okay, och sen så står vi i utanför och väntar på taxin. Den kommer om 35 minuter. Ja, liksom. Då hade jag blivit arg om han inte gav sin jacka. Okay. För att jag vill ändå att han ska absolut vara en gentleman till mig. Men jag tycker nästan att det är mer av en green flag om han är det till mina vänner också. Alltså så här, absolut han ska öppna en dörr till mig. Men det säger mer om han öppnar dörren till mina till vänner annan. Också. Och så här, till andra. För att då visar han liksom att han bryr sig om dem också. Så att det tycker jag. Men om det är någon random tjej, då är det så här att du nu skämmer ut mig framför mig. Alltså det blir ännu värre. Så det är... Här pratar vi heder liksom. Fuck ja, det. Exakt. Ja, nej. Okej, sista då ska vi se. Skulle du ta din pojkväns telefon och rensa tjejer han följer från Instagram? Jag vill bara säga att det här är ett ja. Men hon vill inte säga det högt. Jag kanske inte hade gjort det. Jag hade nog manipulerat fram det, ja. Det hade jag gjort. Men han hade nog fått göra det. Ja, du hade suttit där och sagt ta bort den. Ja, exakt. Ah. Jag har ju gått igenom såklart vilka han följer och sådär. Och då har jag skickat bilder på vissa och varit så här, vem är det här? Och då är han såhär, jag följer. Okej, okay. Fair enough. Så alla tjejer som han följer, jag har ju en lista på alla och jag vet om vilka alla är och jag vet om hur han känner de här människorna. Alltså det är, ja det är nice, ja, jag gillar det. Folk som säger att det handlar om inget förtroende, jag tror inte att det är så svart och vitt. Nej, alltså grejen är ju att jag litar på honom och jag tror inte att han är otrogen. Det handlar inte om det. Men sen så är det så här, jag kan inte heller vara dum i huvudet och tro att det inte hade kunnat hända. Man ser ju folk som är otrogna varje dag. Exakt. Ja. Och jag har sett människor som är de gulligaste. Alltså jag har träffat mina tjejkompisars killar som har varit de snällaste, finaste människorna som har sagt att de älskar dem över hela världen och de har varit otrogna. Ja. Så det handlar inte om att jag tror att han kommer vara otrogen. Utan det är bara att jag hade liksom vetat om det, om han hade varit det. Om jag har lite koll. Jag är helt med. Ja, jag tycker det är bra. Bra svarat Julia. Ja. Mycket bra. Du har fått på foundation. Känns den bra? Ja, det känns jättebra. Ja, bra. Då går vi över till concealer då. Vi hoppar till concealern. Då har du fått 2 stycken färger där också. Mm. I hopp om att någon av dem passar damen bra. Ja, det tror jag. Jag har, det här är faktiskt en ny favorit för mig. Det här är Fenty Beautys nya highlighting. Ja. Jag vet inte, har du testat den? Nej. Den är så trevlig. Jag har 151. Jag vet inte riktigt vad du fick, men det blir nog bra. Ja, jag tror att jag fick. Mm. Den är riktigt trevlig om jag får. Ja, 151 också. Om jag... Jag gillar då inte en så jätteuppljusande concealer. Nej. Och någonting då som vi inte rörde innan är ju det att du har ju alltså exploderat på TikTok. Hur fort gick det att gå från typ sådär, jag vet inte, 70-80 till dina 400? Har du en tidsram? Träffades inte vi på första Daisy Beauty-eventet? Januari 2022. Då träffades vi första gången. Då hade jag 40 000 följare. Det minns jag. För att jag 40 000 bara då? Jag hade 40 000 på första Daisy Beauty-eventet. Och sen den sommaren tog jag studenten. Just det. Och det var efter det. Ja, exakt. Och samma dag som jag tog studenten fick jag 150 000 följare. Det kommer jag ihåg när du säger det. Just det. Och det var ju ett och ett halvt år sedan. Och nu har jag 400 000. Vad är det mest provocerande du har sagt? Alltså som andra tycker är provocerande. Du behöver inte tycka att det är provocerande. Som andra människor tycker är provocerande. Ja, men det är väl, jag gjorde ju mycket de här, jag listade upp grejer väldigt snabbt och sa det här är otroligt, det här är otroligt. Jag gjorde så här, men då är jag så här, om han sitter i någon annans knä, otrohet. Om han rör en annan tjejs hår, otrohet. Om hon bättre pustar på hans huvud, otrohet. Och så just listade jag upp så här. Och jag tror att människor tog det lite för literal. Alltså så här, nej, okej. Vi fattar väl att det finns gråzoner, ja, inte dumma huvudet. Såhär, liksom. Obviously, om en tjej sitter i hans knä så har han inte varit i henne. Men det är så här, varför sitter hon där? Det är konstigt, det är en konstig liksom... Är du en stol? Ja, men det är så här, are you even a person? Ja. Och det är så här, jag hade
aldrig suttit i en killes knä. Varför skulle han? Alltså, det och vi, alltså, människor blev ju så här. Ja. Jag fick ju mordhot och det var ju människor som blev galna. Välkommen till klubben som får mordhot kan jag bara säga. Och det blev så konstigt för att sen så gjorde jag en video där jag sa grejer till honom. Mm. Och jag var såhär, säg om det här är otroligt eller inte. Och han var ju exakt likadan. Och människor var såhär, åh gud, sån där kille vill jag ha. Såhär, och jag var såhär, aha, så när min kille gör det, då är människor såhär, jaha, men nu är det okej. Patriarkatet at work igen, ja, alltså. Verkligen. Vad ska vi snutta på ansiktet? Jag brukar direkt gå in på, med puder. Då gör vi så. Efter concealer. Då gör vi det. Du har fått en puderpuff, du får använda den där, du får använda LH. LH är jag ju min favvo. Har du använt mycket från LH? Ja, alltså det är ett av mina absolut favoritmärken. Same. Det är, alltså, och jag tycker också att det är väldigt bra prislagt. Det tycker jag också, vissa, lite så här mid-range liksom. Ja men exakt, för grejer som är lite för billiga visar också det i kvaliteten. Och vissa grejer som är lite för dyra är så här, varför är det så jävla dyrt? Mm. Men LH är perfekt. Jag tycker ju så mycket om LH. Framförallt så tycker jag att kvaliteten är där, unikheten är där, fina färger, roliga släpp. Alltså du vet, you name it, jag älskar ju LH. Men, när du pratar om provocerande grejer sådär då, kan du någonsin känna att det inte är värt att vara influencer, förstår du vad jag menar? För att folk är och tar saker så otroligt, liksom... hårt eller vad man säger. Precis. Nej, det tycker jag faktiskt inte. Alltså, jag tycker att det är så kul. Och jag har ju... Jag skulle alltid hållit på med det, även fast jag inte tjänade pengar på det. Och nu har jag bara tur att jag kan tjäna pengar på det. Och att jag kan göra grejer som jag alltid velat göra. Och så här, gå på event och träffa människor som jag har sett upp till. Eller, så att, alltså, ja, det är klart att det finns nackdelar med sociala medier. Det finns det ju inom allt. Men jag tycker att det är tillräckligt bra och jag får tillräckligt mycket kärlek. Jag har aldrig, fått mer hat än kärlek. För TikTok är ju annars, eftersom det är din liksom, main focus platform. Liksom. Jag förstår ju att du har ju Instagram och så. Ja, men det är lite sekundär. Ja, men jag menar det. TikTok, precis som att YouTube är min huvudsakliga alltid, så är ju TikTok det för dig. Ja. Och jag känner typ bara lite att TikTok är ju... Det är brutalt ibland. Alltså, jag kan inte... Jag kan inte beskriva med ord, alltså en del saker, vet jag kan lägga ut typ så här, du vet, det råkar visa det, för jag rakar mig typ inte under armarna och sånt. Alltså det går inte att visa på TikTok. Nej. Jag är så här, förlåt men varför bryr du dig om jag är hårig under armarna? Jag ska inte trycka upp den i ditt ansikte liksom. Nej. Snälla, jag bara, får jag inte ha ett linne då för att jag väljer att inte raka mig liksom? Ska vi gå till nästa steg? Det tycker jag, vad känner du? Du har lite brons, lite härligt, lite blush, du har ögon kvar. Jag undrar om jag inte skulle ha gjort ögon innan foundation. Ja, det är lite, sent på dig nu, min vän. Men jag tänker att vi börjar med ögonskuggan nu. Jag vill ju säga då att du tycker smink är roligt. Ja. Du håller på med smink mycket. Du är också väldigt duktig på det. Men jag tänkte då att jag skulle utmana dig lite extra. Så du har liksom fått en mini lite, eller mycket, använd. Det här är Gloss God's The Color of Rain. Ja. Och den här är ju liksom, det är bara färgglada skimmer. Och högt och lågt, du får lägga hur mycket och lite du vill. Ja. Jag tänker göra samma sak som dig. Jag älskar ju rosa ögonskugga. Mm. Så jag tror faktiskt att vi... Om du är osäker också, de är lite så här duokrom, så man kan göra lite, du vet, så här, så ser man hur de slår. Har du testat något från Gloss God's tidigare? Nej, faktiskt inte. Men jag har sett väldigt mycket. De gör ju fantastiskt mycket härligt. Ja. Framförallt det sånt här som är lite mer, du vet, over the top liksom. Men vi kör lite ögonskuggsbas, eller? That base. Och det här är ju då också från märket Gloss God's. Och det här är min favorit ögonskuggsbas. Någonting säger mig att du kommer gilla den här. Mm-hmm. Jag är faktiskt en person som brukar använda concealer som ögonskuggsbas. Och det här är ju, principen är ju lite densamma. Ja. Det här är liksom som en liten tacky concealer liksom. Blir du något klokare, min vän? Ja. Kolla upp din hand mot kameran, ja, precis. Very nice. Jag gör en liten color analysis. Ja. Men vet du vad jag tänker? Mm-hmm. Nu har hon tänkt klart, tror jag. Jag tänker att vi tar den här Rain Cloud och den tar vi ytterst. Rain Cloud ytterst. Och sen så tar vi Light Break, den rosa inne. Mm-hmm. Och sen så kanske vi tar lite drizzling däremellan. Däremellan, ja. Bra, jag följer din lead, my friend. Mm. Men vart känner du att otrohetsgränsen går? Alltså vart känner du att såhär, nej, här, nu har det gått för långt?
Okej, okay. För det första vill jag då verkligen poängtera att det är lite annorlunda, för att vi har varit tillsammans över 10 år. Ja. Du vet, vi bor ihop, vi har bott ihop i snart 10 år liksom. Mm. Alltså, det är så. Och sen det andra är ju att Fredrik är ju, jag måste ju ha en, ja, du lever ju också i ett långdistansförhållande, men min fästman är ju sjökapten. Ja. Och han är ju borta 3 veckor i stöten och hemma 3 veckor. Ja. Och det betyder ju att man måste ju ha ett typ av förtroende. Ja. För att han är ju borta halva mitt liv. Ja. Och har inte jag det, då kan vi lika bara göra slut. Ja. Vad gränserna däremot går, om jag ska vara helt ärlig, så vet inte jag riktigt. Nej. Jag är nog, jag skulle säga att jag är nog typ lika hård som dig. Aha. Kanske fan hårdare. Ja. Skillnaden är att jag upplever, och Fredrik tittar väl på den här när videon går upp, men Fredrik, jag upplever att Fredrik är ännu hårdare. Förstår du vad jag menar? Mm. Så mina gränser spelar typ ingen roll. Förstår du vad jag menar? Nej, för de att, inkluderas för, i hans. Precis så. Och därför så måste jag säga att jag tycker att det är lite svårt. Med det sagt, Fredrik har alltså varit i, under 2023 så var ju typ så här Fredrik i så här Japan i 3 månader. Ja. Och han kunde prata om, du vet, så bara, här är Japan, är otrohet, ingenting. Jag bara, vad fan säger du? Du vet, så här, ja. Förstår du vad jag menar? Och då har vi haft lite sådana diskussioner, annars har inte vi haft de här diskussionerna liksom, sen vi var little baby, sen jag var i din ålder. Och det är ju, som jag ska vara helt ärlig, så vet jag inte, men jag är absolut team du. Ja, tack. I den här diskussionen. Men grejen är att jag tror att det som är problematiskt, det är om jag hade varit så här, nej, du får inte flytta till USA, för att då kommer du... Det är problematiskt att man styr eller, någons ja, liv att liksom. Att jag stoppar honom från att göra någonting. Kör du lightbreak inne nu? Åh, oh, ja. Jävlar vad fin. Girl! Ja, förlåt. Blev distraherad. Det är lite som en fluga som så här dras. Nej, men du vet, verkligen. Jag brukar säga att det är en skata. Allt som glittrar och glimlar, det vill jag ha. Ja, förlåt, fortsätt. Nej, men det skulle jag tycka var problematiskt. Eller om så här, om jag konstant skulle starta bråk över grejer som inte är relevanta. Eller just det, att det blir en diskussion. Saker. Men alltså, någonstans så kommer man ju överens i en relation vad man tycker... inte ens uttalande. Jag har ju aldrig sagt till min kille så här, du får inte ha en tjej som sitter i ditt knä. Nej. Utan det är väl ganska obvious. Men är det inte, och det är också lite så här, om man är på samma nivå som jag verkligen tycker att jag och Fredrik är, och han kanske skulle tycka något helt annorlunda, men jag tycker i alla fall att vi är på väldigt, väldigt samma nivå, då behöver vi liksom inte ha de här diskussionerna om vad det är som gäller. För att, alltså, jag är också som du sa innan, typ så här, att jag skulle bli typ sur på Fredrik eller arg om han inte ger sin jacka eller inte, typ så här. Ja. Men jag är också lite så här, inte för att vara sån då, jag och Fredrik är ganska så här, du vet, vi har blivit gamla, vi gillar, du vet, titta på film och dricka te på lördagarna. Ja. Men vi har ju festat väldigt mycket och vi har liksom massa. Och det är typ så här, förlåt mig, jag kan räkna antalet gånger Fredrik har varit på krogen på 2 händer sen de 10 åren vi har varit tillsammans. Ja. Det betyder inte att han inte får det. Nej. Men det blir typ inte så, för att vi har inte en sån relation. Ja, men grejen är också att så här, jag har ju, jag vill inte att min kille festar varje helg och gör massa sånt, men då har jag heller inte valt en sån kille. Alltså, så här, jag har inte valt en festpris som du vill exakt, hänga hemma. Som jag försöker omvandla, utan jag har träffat en kille som liksom aldrig har satt fot i en klubb, varken innan han träffade mig eller nu efter. När vi är tillsammans. Så att det tycker jag är problematiskt, när liksom så här, man hittar någon och så försöker man ändra dem efter sina tendenser. Nu undrar jag, la du drizzling någonstans? Nej, du körde de 2 färgerna. Du behöver jag inte. Jag undrar om det. Lägger den i mitten eller? Ja. Ja, gör det då. Åh, ja, det var ett bra beslut. Vi har gjort lite olika lux, det är hela meningen, vill jag säga. Ja. Bara för att vi har lite olika ögon och sånt också, men det, ja, så det här är... Det är det som är så kul med smink, att så här, man kan typ inte efterlikna någon annan. Nej, och jag tycker också att man behöver inte göra det. That's not the point. Det ska bara vara nice och kul. Okej, nu ska vi alltså köra ett Julia-koncept. Ja. Då snackar vi ja, nej, ja, nej, ja, nej. Inget mer svar. Nej. Så ni kan vara arga ni vill i kommentarsfältet. Nu ska jag köra en Julia Ringblom. Kom igen nu då. Om en tjej sitter i hans knä. Nej. Du måste säga otrogen. Ja, förlåt. Åh, jävlar. Otrogen! Om en tjej tar bort hans hår, så här. Han har inget hår. Ja, jag är ledsen, älskling. Men Fredrik har inget hår, han är en gammal man. Han tar bort en annan tjejs hår, det är väldigt intimt på det sättet. Otrogen. Ja. Om en annan tjej sminkar honom. Nej, det är lugnt. Om han ger en annan tjej ett smeknamn. Nej, det är också lugnt.
Om han lyfter upp en annan tjej. Det är också lugnt. Om han har en kompis som inte vet om att du finns, som är tjej. Otrogen! Snälla. Om han har en tjejkompis som inte du vet om. Otrogen. Om han jämför händer med en tjej och är såhär, gud du har så små händer. Nej, det är lugnt. Om han stänger av sin karta. Då är otrogen. Om han följer massa Instagram-modeller på Instagram. Otrogen. Ja. Fuck you, okay. Om han skrattar åt en annan tjejs skämt mer än ditt skämt. Otrogen. Jag är den roligaste. Om han likar en annan tjejs Insta-story. Alltså du vet när man kan reagera med hjärtemojis. Om det är ett djur, lugnt. Alla andra gånger, otrogen. Om en annan tjej rider på hans rygg. Otrogen. Använder grejer han har fått av sitt ex. Otrogen, de har jag slängt ut för länge sedan. Om han börjar lyssna på en låt en annan tjej har rekommenderat och det är en kärlekslåt. Är det lugnt? Om han berättar om ert bråk till en annan tjej. Är det också lugnt? Jag kan vara ganska bitchy. Ja, okej. Okay. Det är lugnt. Okej, okay, så Fredrik är bara otrogen ungefär 50 gånger av alla tillfällen. Good enough, very good, very good. Hur känns ögonsminket? Det känns jättebra. Åh gud, din glitterhand, dör. Ska vi gå över till fransar? Du känner att du vill ha fransar. Mm. Jag har ju då gjort ordning en sån här fantastisk liten, som jag aldrig kan få upp, jag vet inte vilket geni det var som ställde den där, med fransar. Var liten. Liten, vad bra. Det här är alltså Naked Lashes från Ardell. De är i lite olika styles. Ja. Så du kan få välja högt och lågt. Ja, vi håller på att välja fransar här för fulla mugg i alla fall. Hittar du något som du tycker är tjusigt? Mm, jag tror att jag tar de här då. 20. Ja, jag är lite av en du har basic. Så långa fransar själv. Vad bra, fransar. Jag älskar fransar. Är du ett, brukar du använda fransar? Jag brukar använda på kanten. Ja, ah, om du vill så får du jättegärna klippa och klistra. Just på såna här, då är det ett litet trick. Då kan, om man bara klipper där, då kan man använda den till den sidan. Ah, halva. Smart. Nu ska jag också göra det. Jag tog en. Det är miljövänligt också. Miljövänligt. Känner du att du är en väldigt miljömedveten person, Julia? Alltså, jag tror inte att det är någonting jag tänker på, utan att det bara blir så automatiskt. Alltså, man tänker sig lite för liksom i... Ja, exakt. Alltså, såhär, jag tycker ändå att jag älskar vintern, så jag gillar att shoppa second hand. Men jag gillar inte second hand affärer alltid att gå i. Jag tycker att de kan vara lite för messy för min hjärna att kunna faktiskt hitta någonting. Men sen är jag också så här, jag är väldigt obrydd om vad andra människor gör. Alltså jag skiter fullständigt i andra människors åsikter eller vad de gör. Och det är så här, och grejen är att, alltså, det problemet kommer aldrig vara vanliga människor. Problemet är alltid stora företag och stora kändisar som liksom plutar mest. Problemen, alltså så här, problemen ligger liksom i stora fabriker i Kina och i USA och inte av att du kastar en pantburk. Alltså, nej, och jag håller med. Och där är det också, tycker jag, framförallt så tycker jag, det är klart att det kan ligga på individnivå en del saker. Men jag tror, och vi kan göra jättemycket, du vet, för då. Men det som jag verkligen genuint tror, det är att vi som människor kan lägga krav på stora corporations. Men det krävs ju att man faktiskt sätter fram kravet liksom. Mm. Sen så tycker jag verkligen, jag tror kanske inte att folk missuppfattar, men jag vill bara förtydliga att jag tycker verkligen att det är man kan göra jättemycket på egen hand. Du vet, handla lite mindre, konsumera lite mindre. Ja. Om alla gör det så blir ju såklart problemet mindre. Men återigen, jag tror inte riktigt att det är där det ligger. Nej. Liksom. Jaha, du kör en liten halvfrans. Gud, du var som proffs. Perfekt. Riktigt bra. Okej, nu tar jag mascara. Kör du på mascara? Jag gillar faktiskt Iduns borstar. De nya röda? Nej. Eller de äldre? Ja, äldre. Ja, de är superfina. Jag vill säga det då, medan du tar på mascaran. Mm. Någonting annat som vi då har varit inne på då är ju att din kille bor i USA. Ja. Bor han permanent i USA? Jag har inte alltså, riktigt fattat. Han är ju svensk. Ja. Men han fick ett... som ett scholarship. Ja. För att han spelar basket. Ja. Han spelar på ett D1 college i Boston. Mm. Så där bor han. Han flyttade dit i slutet av augusti. Just det. Och sen stannade han fram till typ 1 maj. Sen så har han sommarlov. Ja, just det. Och då kommer han hem till Sverige, eller? Ja, exakt. Är det svårt att få ihop tid? För du pluggar på universitetet. Mm. Eller högskola, nej, universitetet. Högskola. Det är typ samma sak. Same. Ja, men nej, det är inte same. Men det är, för sakens skull så är det same. Men då undrar jag,
är det något, tycker du att det är, alltså, åker du mindre till typ USA sånt på grund av skolan, eller tycker du att det funkar att typ åka? Förstår du vad jag menar? Alltså, jag gör det ju mycket svårare, för att på grund av mitt jobb så kan jag ju åka när som helst. Ja, jag förstår det. Jag kan göra content var som helst. Det är ju ingen skillnad. Men om jag har en tenta, då kan inte jag åka, för jag vill inte hålla på och göra om tentor och så här, nej, hålla på för alltid. Nej, men exakt. Så att det gör det absolut lite mer komplicerat, men då, man har så här, mellan kurser så har man ju pauser. Ja. Och sen så typ när det är olika lov, även fast det inte är lov på högskola och nej, universitet, så brukar de ju ta inte så mycket ner föreläsningar och sånt liksom. Så att det funkar. Det är klart att det hade kunnat varit lättare om jag typ pluggade på distans och så, men det löser sig. Visst gör det, men det är kul att han kommer hem ändå relativt snart. Ja. Då är jag hem. Ska vi ta ett litet steg kanske medan vi fortsätter prata? Bronzer maybe? Den här har jag aldrig använt. Har du inte? Nej. Det här är liksom en, okej, okay, det är en millennial. Oj. Det är en millennial kultklassiker. Och det här är då inte för alla, ska jag säga. Ja, det finns en liten sån. Jag brukar inte använda den applikatorn. Nej. Men du får om du vill. Det här är i alla fall en kultklassiker från Positionsformerna. Någonting som min mormor hade använt. Ja, ah, visst det. Jag brukar föredra att använda en stor fluffig, men du får använda precis vad du vill. Ja, jag kommer ju inte använda den här. Det här är ju liksom, för oss då som är födda på 90-talet, ja, så är det här liksom en kultklassiker. Alltså, år och dagar sedan. Nej, men du vet, peak makeup YouTube 2016, ja, då är det här liksom allt folk använder. Det här är liksom the OG of the OG. Ja, här är fortfarande... jag känner ju typ igen det. Ja. Så jag kanske såg, jag vet inte. Den är så himla bra. Den luktar så gott. Den luktar lite kokosigt. Ja. Och gillar man inte det så kan man bara, vet, ställa den så här och låta den lufta ur några där. Ja. Alltså, för det finns ju människor som inte gillar det. Ja. Men, rouge. Rouge. Yes. Varsågod. Vad brukar du köra snedskuren? Ja, yes. Jag gillar det. Jag kan ju säga det då att... jag älskar att titta på dina TikToks, det tror jag att du vet. Vi har pratat om den här massa, alltså jag tycker att det är så roligt. Jag tycker att du är så rolig, jag tycker att du är så himla duktig och så. Jag vill veta om du någonsin har lagt ut någonting som du genuint ångrar att du har lagt ut. Alltså du är så här, fuck, jag skulle inte ha lagt ut den här. Jag skulle bara radera den så att den inte finns. Det finns två grejer. En var att jag gjorde väldigt mycket så här, välj min outfit med mig. Ah. Och så råkade jag flasha. Så jag gick igenom videon kanske tre gånger innan jag la ut den. Och jag såg inte att jag visade mina nipples. De var alltså full on camera. Och sen så var det en tjej som skickade en screenshot till mig på Instagram DM och var såhär, du, jag vet inte om det här var meningen, men alltså... You be showing. Så jag var såhär, fuck helvete, så jag raderade den. Oh my god, ja, det är sånt händer, ja. Det är bara tuttar. Ja, men ja, men exakt, jag fattar, alltså, inte superkul. Nej, så det var väl en grej. Men jag fick ju bort den ganska snabbt, jag fick inte så mycket visningar. Alltså såhär snabbt, det var inget. Men ändå, förstår det. Ja, det var bara ångesten av att... ja, och sen nummer två var att jag gjorde en video med min kille som togs så fel att jag vet inte ens vad jag... Vad handlade det om? Du behöver inte berätta mer om det så att vi slänger gasolin på elden. Men... Nej, men det var bättre än... vi följde ett sound, så att säga, en trendig grej. Vi har en väldigt speciell jargong, att vi skämtar väldigt mycket med varandra. Om, så här, om jag säger ett skämt och kan jag slå till honom. Inte för att det på något sätt någonsin hade gjort ont eller något. Nej, nej, jag förstår. Sånt. Ja, man har den jargongen. Ja, exakt. Mm. Och vissa har inte det. Vissa alltså, får upp trauma utav att se sånt. Så det togs väldigt fel och människor trodde liksom att så här, jag var utsatt eller att jag inte gillade det. Och det blir så konstigt för att... jag förstår varför man tänker så. För jag personligen har också varit i en situation där jag har varit med en sån kille. Så jag förstår att om man kommer, om man kanske precis kommit ut ur en sån relation eller någonting, att man lägger det perspektivet på videon. Men det var så fel och det blev väldigt... Det där måste ju vara jobbigaste tycker jag med kort content, för att man får så liten, man får så liten inglims av vad det är. Du vet att jag har ju typ så här resevloggat och sånt en hel del. Och du vet, då kan folk vara typ så här. Fredrik är verkligen världens snällaste, vill jag säga. Men folk är typ såhär, gud, han är så gullig och skärmeglad. Jag bara, och typ såhär, Fredrik är väldigt försynt och så. Jag bara, men det är också för att ni ser ju så här kort. Och han är kanske inte lika bekväm framför kameran som jag är. Han är inte obekväm, men han är inte lika bekväm. Nej. Och då är typ såhär, han är så puttinuttig och gullig och så. Och då kan jag istället bli lite så här.
fint att ni tycker att han är en fin kille. Det är inte det som är problemet, utan det är typ så här, förlåt men ni vet ingenting. Ja, och det är ju jobbigt om de hatar på honom, för att han har ju inte han har inte valt att bli tillsammans med någon som håller på med TikTok egentligen. Nej. Han har ju valt att bli tillsammans med mig, och sen så är det mitt jobb. Hur länge har ni varit tillsammans? Vi har ju träffat, alltså vi blev typ tillsammans samma dag som vi träffades, men vi blev tillsammans officiellt 15 april, så vi firar ett år snart, men vi har ju träffats i snart 2 år. Är du en highlighter kind of girl? Do you like it? Alltså framförallt puder highlight gillar jag på näsan och i ögon vrån. Ja, exakt. Eller jag lite och sen så brukar jag very clean girl of you. Ofta så brukar jag lägga någon liquid highlight på kinderna, men liquid highlight kan jag älskar ju kräm och flytande produkter. Ja. Men just på highlighter föredrar jag en puder. Jag har tagit mycket mindre settingspray än vad jag brukar göra det. Emellan varje steg. Alltså nästan sist. Jag älskar settingspray. Alla bara, du behöver inte ta hela flaskan när jag har käften. Det behöver jag. Vad blöta vi är nu. Men jag undrar om jag kanske vill göra svart. Medan du duttar i det svarta där då. Du pratar ju ryska helt flytande. Ja. Kan du inte säga någonting till kameran på ryska? Du får kanske berätta vad du säger sen, för jag kan inte så mycket ryska. Jo, det förstår jag allt. Привет, меня зовут Юля, и мне 20 лет. И моя мама русская, у меня папа швед. И мы живем в Швеции, но я говорю по-русски. Du sa i alla fall någonting, hej jag heter Julia, jag gör någonting, och sen sa du någonting om mamma och pappa. Ja, jag är 20 år. Jag är 20 år. Och bättre, min pappa är svensk och min mamma är ryss. Vi bor i Sverige, men vi pratar på ryska. Ja, pratar ni ryska helt hemma? Alltså mina föräldrar är skilda, så jag pratar inte ryska med pappa. Ja, förstår. Med mina systrar, med mamma och med mormor och allt däremellan så pratar vi ryska. Jag förstår. Ja. Är det... alltså, svenskar är ju inte numera det mest öppna landet i väst, så att säga. Och ryssehatet är ju fan real. Mm. Och det är ju... sjukt att det ska vara, du vet, förstår du, att man hatar på ett folkslag oavsett vilket folkslag det är, oavsett vad det är som händer, förstår du, det är inte du och din mamma. Nej, förstår du, som jag vet inte, förstår du, starta krig liksom, eller förstår du vad jag menar, politiken på något sätt. Men jag menar det, ni är ju ryska liksom, eller din mamma är, och du är halvryss, eller definierar du dig som halvryss? Halv. Och då undrar jag bara, upplever du det mycket? För du pratar ändå en hel del om ditt ryska liksom. Ja. Liksom så. Det hela tiden liksom, från och till. Alltså jag är väldigt stolt över allt som definierar mig. Och en av fint. Den delen är ju att, bättre, jag är ryss och att min mamma är det, och att jag är liksom uppvuxen med den kulturen. Men upplever du då att folk typ hackar på det? Förstår du vad jag menar? Använder folk det som en sköld för att hacka på liksom? Jag tror att andra kanske har blivit mer utsatta än vad jag har blivit. Mm. Men absolut. Och människor har varit så här, när jag har gjort videos, jag har gjort så här, get ready with me på ryska. Just det. Och jag har gjort så här, ja, lär er ryska ord. För det var så många som det tycker jag är roligt. Det. Och då är det människor som har varit så här, this is not the time. Så här, skäms du inte? Hur kan du inte skämmas över att du är från Ryssland? Alltså så här, jag vet inte. Men det jag tyckt har varit värst, det är när ryska tjejer har skrivit till mig och varit så här, hej så här, jag gillar verkligen att du gjorde den videon, typ så här, get ready with me på ryska, för att jag blir jättemobbad. Eller så här, det är så många som är jätteelak mot mig i skolan och sådana saker. Och då har jag liksom, hur kan man, för det tycker inte jag är barnens fel, jag tycker det är föräldrarnas fel. Mm. Hur kan man som förälder skapa så mycket hat att hatet blir mot människor och inte mot typ problematiken? Eller, men precis. Alltså det är ju absurd på så många sätt, jag kan inte förstå. Du vet, alltså, jag tror liksom inte, alltså, om man inte är i en utsatt folkgrupp, eller förstår du så, det kan ju gälla hudton, vart du kommer ifrån, var du pratar, alltså förstår du, så om man inte är det så tror jag aldrig att man kan förstå. Nej. Men för mig är det helt absurt. Jag skulle väl aldrig klanka ner på någon i mitt liv för ursprung eller vilket, alltså vilket språk de talar eller vad som helst. Du vet, det är för mig helt jävla... Man är ju sjuk i huvudet om man håller på med det. Så tycker jag att det blir så konstigt när man ser upp till USA så mycket, som faktiskt inte är så jävla mycket bättre själva. För kan, de har liksom bombat hela Mellanöstern. Och grejen är att jag förstår att så här, men då får ni ju lägga lika mycket
framförallt för att det, alla som... framförallt för att det finns så himla mycket USA har gjort som folk bara, det är fortfarande land of the free typ, och man bara, ursäkta det är så, mig. Det är grejen att nu när jag också läser media, så kontrollen som USA har på brutalt, all media, och media är det starkaste makten som finns. Alltså man kan tycka att det finns politisk makt, det finns makt, tvångsmakt som poliser och militären och fängelsen och sånt. Och det är såhär, ja absolut, men den, alltså, den mediemakten har sån kontroll, och att USA bara inte klarar av att TikTok är alltså kinesiskt, och alltså, har du sett att TikTok har 4 månader på sig att sälja till ett amerikanskt bolag. Och det är så här, alltså det tycker jag är problematiskt, att USA har sån kontroll, de att kan de till och med kan styra en social plattform, och att de får göra vad som helst. De har bombat så mycket länder och de har förstört så mycket liv, men de får ingen skit. Men bara på grund av att det är Ryssland och att det var typ Sovjetunionen och det har varit kommunistiskt, då är det hemskt. Och sen så är det klart att det Ryssland gör mot Ukraina är problematiskt. Det är inte rätt. Jag håller med dig, Julia, du har mycket valid points. Nu ska vi köra lite läppstift. Det här är en av mina favoriter genom tiderna, det är Fantastiker från LH, de måste du också testa. Ja, jag har alltså 20 stycken. Ja, jag har alla också färger. Det här är min favoritfärg och där är då Pink Opal. We love that. Du är ju influencer i Kalmar. Du är inte en Stockholms influencer. Nej. Tycker du att det är stor skillnad på Stockholms influencers och... Ja, det tycker jag. Bönderna. Och det är jätteskön, bönderna. Tack för den. Nej, men stolt bonde då faktiskt. Alltså, jag vill säga att jag ser upp till jättemycket influencers. Jag tycker så mycket om jättemånga utav Stockholms influencers. Det är inte det. Jag kan nog vara lite dömande och lite gnällig när det kommer till Stockholms influencers. Det är inte jag. Jag säger inte det för att jag typ så här vill vara elak mot någon. Men jag har ju jättesvårt för hela... Hej, mitt liv kretsar bara kring att gå på event. Inte för att jag är anti-event på något vis. Utan hela livet kretsar bara runt senaste väskan, event. Du vet, typ så. För att jag förstår inte hur det kan vara meningen med livet. Nej. Jag gör inte det. För det man hör allra mest när man pratar med människor är: jag hinner inte lägga upp mer. Jag hinner inte göra mer content. Jag bara, men konstigt. Du var på 9 event förra veckan. Jag hade inte hunnit bajsa om jag var på 9 event förra veckan. Jag har lite svårt att acceptera typ gnäll på saker som är så jävla självinfliktat. Så att svaret är, det är kul att vara bonde. Kalmar är fint som fan. Kom till mig i sommar. Ja, det är så jag kom. Så du är så välkommen. Vi har en inomhuspool. Det kan man ha om man bor i Kalmar. Det kan man ha om man bor i Kalmar. Det kan man inte ha om man bor i Stockholm. Det kan man inte ha i Stockholm. Okay. Har vi gjort alla stegen, min vän? Jag tror faktiskt det. Det var det värsta. Ja. Snyggt jobbat. Då tänker jag att vi släpper ut håret. High five. Ja. Den här looken blev fantastisk, om jag får säga så. Ja. Alltså, bra val av färger. Jag känner mig verkligen som en sån unicorn, regnbåge. Ja. Allt som min 9-åriga systerdotter hade bara wow, liksom. Ja, så känner jag. Det är en perfekt vibe. Det är en perfekt vibe. Jag hoppas att du har haft roligt. Ja, så kul. Så himla kul. Och jag är så glad att du har varit med. Ja, tack för och jag vill att ni inte ska missa att följa Julia. Jag länkar både hennes TikTok, Instagram, allt annat av värde nere i beskrivningen, och ni får definitivt gå in och kolla där. Och jag ser fram emot en hög listor till här med otrogen eller X eller vad det nu är. I love that. Så tack så jättemycket, Julia, för att du var med idag. Tack för att jag fick komma. Och tack för att ni tittade på dagens avsnitt utav Spackla och